Skivan är rätt gammal, jag tror den är 2 år gammal. Vi ska spela in en ny till sommaren. Och han hade ju kunnat komma hit, liksom. Det är helt enkelt. Vi var med första dagen i Helsingborg, va? Så blev det inte så här. Den gör inte det, den är borta. Felix. Ja. Prövera. Pyta lite sakta, tycker jag. Åh. Dragon decorations on my bed spread. Brown, gold, yellow and red. Handmade silk embroideries of phoenix birds and calligraphy. Goldfish hanging out in the ponds, in the parks, where children are flying kites in the daytime. Parents as proud as peacocks, pointing out their potential, while weeping willows watch over them all. Practicing Tai Chi. Dragon decorations on my bedspread. Towers towering over my head. Man-made mountains of glass and steel and concrete. Spider-Men are climbing up and down the walls to wash the windows. Wash the windows. Ha! Of a cherry tree. I think they're practicing Tai Chi.